3237 eller 3239. Rita grafen till funktionen f av x är lika med 4 dividerat med x. Så har vi f av x är lika med 4 dividerat med x. Som är också 4 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1. Så vi förväntar att vår graf är i första och andra, tredje kvadranten. Det är den som vi förväntar. Men skulle vi leta efter k, vi har tangent ju, så vi behöver derivera. F prim x är lika med negativ 1 multiplicerat med 4x upphöjt till negativ 2. Eller vi har negativ 4 dividerat med x upphöjt till 2. Det är vår f prim x. Men f prim 2 nu då. Då har vi negativ 4 dividerat med x är lika med x är 2. Vad blir det? Då har vi 2 upphöjt till 2, 4. Så får vi negativ 1. Så har vi y är lika med negativ 1x. Eller bara negativ x plus m. Den som vi letar efter nu. Så har vi 2 där. Vi har negativ 2 där också. Därför negativ 1 multiplicerat med 2 är negativ 2. Så har vi m är lika med 4 om vi adderar båda led med 2. Då har vi vår funktion y är lika med negativ x plus 4. Nu ska vi rita den. Det är just det. Där. Och sen draw. Nu har jag ritat där. Och vi skulle titta på tangenten då. Har vi negativ x adderar med 4. Där är det. Så ni ser att det är 2 och 2. Där är 2 och 2. Okej? Okay. Ja.